Hej, jag heter Inge. Hej, jag heter Någe. Gör som alla barnen. Se oss alla dagar här i TV6. 1, 2, 3. Goodbye! Vad händer de första dagarna, veckorna och månaderna i en människas liv? Komplicerade inlärningsprocesser lägger tidigt grunden för barnets utveckling. Första avsnittet av Min lilla värld visas onsdagen den 1 maj 21.00 här på TV6. Kalla kårar är serien för er som gillar lite kusligare berättelser. Om onda avsikter bakom vackra masker. Såna berättelser är Patricia Highsmiths specialitet. Kalla kårar ser du på fredagkvällar innan Ricky Lake här på TV6. Ihr Zusammenbruder in Wiener Liebling, das Riesenrad, die Zahnradbahn, die Geisterbahn. Dummen Schwede. Von mir Sportkanalen, typ Ishockey-VM. Hej alla föräldrar. Ni missar väl inte Inge och Någe? De leker, sjunger och spelar med alla barn varje dag klockan 20:06. Nu kan ni köpa deras musikkassett för bara 69 kronor styck. Ring TV6 på dagtid på telefonnummer 08 610 33 67. Goodbye.